välkomna tillbaka. Och idag har vi massor med nyheter och mycket bra matcher. Men först ska vi kolla vad vi har på vår wrestlingmeny. Ja, vi har kommentarer från Hulk Hogan och Ric Flair. Stars and Stripes har vi. Vi har Sean Paul Levesque. Och vi har Guardian Angel. Och Frank Andersson. Vi har Arn Anderson. Och Bunkhouse Buck. Mot Armstrong Brothers. Ja, men först ska vi gå igenom något viktigt. Vad som hände sist här. Ja, vi ska gå igenom Fall Brawl lite grann. Men vi har lite glädjande grejer där för TV3-tittarna också. Ja, vi ska visa några av de här matcherna. En match idag och mellan Regal och Johnny B. Badd. Och nästa vecka så ska vi få se Steve Austin mot Ricky Steamboat. Så det kan hon fighta, och vi kommer inte berätta nu om resultaten. Nej, de berättar vi inte resultat på. Men de andra kan vi ta. Vi tar det att Pretty Wonderful är fortfarande tag team världsmästare. Och vi har Cactus Jack som tyvärr har lämnat oss nu. Och så, vad var det mer? Vi hade triangelmatchen där. Mm. Där Vader blev den slutliga segraren. Som alltså kommer få möta Hulk Hogan. Men det var väl lite, ja, kanske inte. Nej, det var nog det mest naturliga. Ja, eftersom Sting kan ju inte. Och sen Guardian Angel är för låg nivå på. Ja, kanske. Men du har ju snackat, när jag snackade med dig förut om Vader. Nej, du har sagt, nej, inte Vader och Hogan riktigt. Nej, men nu har de ju ändå matchat att Hogan och Flair ska mötas på nästa storgala ändå. Så att jag vet inte när Vader får sin chans, men den kommer. Ja. Och så hade vi den här Wargames-fighten. Det var ju Colonel Parker som gav upp. Men det var ju väntat. Okej, vad har vi för första match för nu? Stars and Stripes. Stars and Stripes, ett av de bästa good guy tag-teamen. Över till arenan. Ja, då är det dags för dagens första fight. Och det är alltså tag-team fight. Och det kommer in två killar som kanske kunde ha haft ett par bälten på sig, men inte har det. Det är alltså Stars and Stripes. De gjorde en väldigt, väldigt bra fight. Ja, en av de bästa fighterna faktiskt. Ja, de har växt, de har blivit bättre tycker jag. Patriot har fått bättre brottning och Bagwell har funkat bättre i ringen. Och det var väl tur för Bagwell, för att han hade ju den här Two Cold Scorpio och då var de ju bra ihop, men sen sumpade han honom och det var väl risken att han skulle försvinna, men han har hittat en bra motståndare. Och det här var de här grabbarna som ser ut som ett par halvfeta sotare. Det är alltså Southern Posse. Men du, den där till vänster, du vet, hårig va, som en... Det man har svalt 40 peruker och så har han 22 cm överarm. Vad är det för lirare? Och de kör alltså på det här patriotiska USA. Det är väl inte omöjligt att de två Hacksaw skulle kunna köra en grej ihop? Ja, de skulle kunna köra någonting. Och de här... Ja, var, någon sån här trippelgrej då? Ja, tremanna tag team fight någonting. Och Southern Posse. Men de är inte helt värdelösa på att brottas med Southern Posse. De är, man ska säga, kvalificerade förlorare. Låter konstigt. Ja, men när vi säger förlorare så betyder det att om de skulle vinna matchen så skulle det antagligen vara fel på bandet. Ja, eller så är karriären helt slut. Då har de gjort bort sig den andra. Vi ser det här Patchot. Slänger upp honom lite som man vill här. Bagwell har väl knappt varit inne. Oj, snyggt! Ja, där kommer han in och faktiskt fuskar lite grann, för jag tror inte Bagwell har några rättigheter att vara inne där. Ja, de kan torska köra på en diskning alltså. Ja, han gjorde aldrig någon tagg där, eller? Nej, jag tror inte det. Nu kommer taggen. Där kom taggen. Upp. Det här tycker jag är ett av deras tråkiga grepp. De har ju massor med snygga grepp annars. Ja, de har ju annan en snygg grej när... Patriot lyfter upp och gör en standing suplex på motståndaren. Samtidigt som Bagwell gör en flying crossbody. Ja, det är typiskt det där tag team där de jobbar ihop. Och samtidigt, och de får in en tag och gör det korrekt också. Det är bra spänning bakåt där alltså, ja. Bagwell. Vi får se om vi får in Patriot först här nu då. Om de kan utföra den här grejen. Har de inte ett upplägg på en sån här grej snart här? Nej, då måste Patriot vara inne. Där. Och så ska han snurra upp han där. Och han är uppe på repen. Men deras vanliga avslutning, det är ju just den här full Nelson slam ifrån Patriot. Ja, det är någon slags... Kommer taggen. Jajamän, nu ska vi se. Han gör alltså upp med honom, ståendes. Och sen en cross body block. Och där är det klart. Ja, då var man alltså på den grejen. Stars and Stripes har vunnit. Det här var ju en, vad ska vi säga, det var väl en liten, de behövde en ganska enkel seger efter den här torsken i titelfighten. Tror du inte det, Bruno?
Men de hör ju till toppen i tag team, även om de inte besegrade Pretty Wonderful. Jo, men jag menar att efter den fighten så behövde de kanske en sån här enkel fight och återställa självförtroendet. Men den här fighten var ingen snack. De krossas, hade en pass i. Lätt. Stars and Stripes klara segrar. Ja, Stars and Stripes slaktar de här lirarna. Det var lite uppvärmning efter förra storgalan. Men du har roliga, intressanta nyheter om Frank Andersson. Ja, det finns en av de största tidningarna i USA. En oberoende tidning. Ja, alltså. Pro Wrestling Illustrated. De har alltså varje år en sån här utnämning över de 500 bästa brottarna. Har de rankat då? Mm. Och där håller vi Frank Andersson med. På en mycket hedrande 115:e plats. Ja, och jag tittar ju där du visar upp för mig. Dels står det ju det att han... De är enormt nöjda med honom och då är han ändå otestad, va? Och så tittar jag att det kan ungdöva bakom honom. Ja, vi har Terry Taylor, Diamond Dallas Page, Jimmy Snuka, vi har Greg the Hammer Valentine, Adam Bomb. Ja, precis. Ja, det finns många brottare som Bank är bakom. Bankhouse Buck också är bakom. Och då säger de ju ändå att han är en excellent brottare, anpassar sig perfekt och är otestad. Och det betyder att får han bara några fighter nu så... Vi kan ta det också. Bret Hart var det i och för sig som låg etta på den här listan. Men utav de 10 främsta så var det 6 stycken från WCW. Ja, då får vi ju rätt i det vi har snackat om. Att det kan vara lite mer show ibland i WWF, men vi tyckte det var för mycket. Men den rena bra brottningen, där är WCW ansedda. Och de tågar på hela tiden. Hör du idag då? Vad ska vi börja med nu? Ja, vi ska över till Guardian Angel. Men innan, vi ska köra, jag vill ha ju köra greppet. Okej. Ja, i dagens grepp är alltså en hip toss. Eller hiplock takeover, eller som det vanligen heter, ett vanligt höftkast. Det är ett höftkast, ja. Motståndaren måste gå med en del där också. Faktiskt. Alltså hiptoss, vi ser här Johnny B. Badd som utför det. Han slänger motståndaren över höften. Det gäller väl att få en bra båge på den där, va? Ja, och det krävs mycket av motståndaren. Chankar inte. Här ser vi Frank som gör det också. Kan även runt där, bra. Mycket snyggt just på Nasty Ned då. Och så har vi Terry Taylor, en hiplock takeover. Men där var han på med buggen lite. Ja, hjälpte till. Han fick inte... Och det är sånt som man inte får göra som en Frank då i Grekrom. Men i det här får man ju skicka på hur mycket man vill. Ja, här får du skicka på precis så mycket du vill. Men det är även sådana grepp som Frank kan... Där gäller han är bra på höften och allting, ja. Va? Grunden där är han ju fantastiskt bra. Ja, det är sånt som vanlig brottning också innebär. Men jag menar att... Och det är det jag tjatar om för. Men där är ju också krävs en del av den som, så att han kan gå med en del. Ja, det krävs mer utav motståndaren utan den som utför det faktiskt. Och där har ju varit problemen några gånger med Frankan att en del gubbar har fått den här blonderade 55-åringen han fick bära på i 10 minuter. Ja, han fick lägga honom över på något fönster. Men det får vi hoppas att det är slut på det snart. Profil. Ja, precis. Nu ska jag ta tillbaka det med profiler. Det har varit en liten lucka här. Men dagens profil, det är alltså Cactus Jack. 11 år. Han är känd för att gärna ta 2 smällar bara för att kunna ge en. 93 tillbringar mesta tiden på 7. Cactus Jack. Ja, det är med stor sorg som... Cactus Jack kommer att stor sorg för oss alltså att han lämnar WCW för att bli en underbar. Ja, en helt underbar människa att titta på. Och, han är så brutal en good guy och den mest hatade. Ja, han är ju good guy nu. Man har alltså varit den mest hatade ett tag. Klart att han funkar men som good också kanske, men han ska ju vara en bad. Han ska ju inte vara bad. Och hänsynslös, men kan brottas ganska. Men han är hänsynslös på det sättet. Han är mest hänsynslös mot sig själv. Ja. Det vet jag, Frank han sa också att han skulle visa honom lite grejer. Han blev nästan skraj för att han var... Han och Terry Funk, det var de två han kände som var mest hänsynslösa mot sig själv. Och örat flög och tänderna och han ringde hem till frugan och hon ville knappt se henne igen för att han, det var inget kvar av honom. Försvinner han nu? Eller? Han försvinner ifrån WCW. Han har gått till ECW som ligger i Philadelphia där de är väldigt blodtörstiga. Så länge han inte går i WWF så är det väl chans att han kan komma tillbaka? Ja, han kan komma tillbaka. Någon sån här, typ den här matchen nu, för han har ingen kontrakt på WCW senast. Det är mer att han kanske försöker få upp stålarna eller de som pröjsar bäst. Är det något i den stilen? Kan vara så, eller också är det att han vill brottas den här råa stilen. Ja, det passar honom bra. Hör du, vad har vi för match nu? Nu är det Guardian Angel. Okej, över till arenan och Guardian Angel. Ja, då är det dags för en annan kille som också var på den här Fall Brawl. Det är alltså Guardian Angel. Han fick ju stryk i den matchen han var med. Han var med i den här träningmatchen och fick möta Vader i första matchen. Och kunde faktiskt ha vunnit den om det inte varit för Hall Race. Ja, han hade väl övertaget där när Hall Race stöttade in och skallade honom. Och domarna inte såg det. Ja, domaren var utslagen då. Hans motståndare är Tom Burton.
Det är någon liten Genghis Khan-variant där. Ja, det ser inte ut att vara någon yngling precis. Och kanske samma här med den här killen, att han behöver en enkel match direkt efter den här storvalen. Vill återupprätta självförtroendet genom att torpedera den här knäppen. Han är mycket populär, Guardian Angel. Han är populär, ja. Men det är många av de här WWF-brottarna har haft mycket chans. Och när WCW har fått många nya fans, så är faktiskt WWF-brottarna de kommer ihåg, de känner igen. Du menar de som har gått från WWF till WCW-fansen? Alltså. Ja, precis. Ja, de fansen, det är många fans som har bytt förbund. Ja. Många fans har tittat på bägge förbund i och för sig. Men en del har faktiskt bytt och tittar hellre på WCW än WWF nu. Ja, då är det ju självklart att de kommer ihåg de gamla WWF-gubben. Och det är väl lite grann sånt som just Hacks och lever på, ja. Och Guardian Angel här då. Kan inte tänka mig något annat än en snabb avslutning. Vad snackade om där? Två gånger? Ja, det var första, det var andra och sen kommer den tredje. Och då är det slut. Då är tredje varningen om jag ska säga då. Tredje gången gillt ska du då. Ner, ja just det. Ner med den. Han körde samma stil som de körde i Colosseum på forntiden. Tummen ner. Nej! Han missar faktiskt. Skalla i en köken rakt i backen. Burton imponerar lite där gärna genom att undvika ett grepp. Det kan det läskigt likt den här jobbiga Sullivan i stilen. Alltså det vill säga... Kroppsbyggnaden är det. Kastratare. Där åker han på en färgklang. Det ska vara slut då. Tre. Jaha, det var det han översände. Guardian Angel torpederar den här gubben. Fick en enkel och bekväm fight. Ja, man fick faktiskt en motståndare som lyckades få undan. Men han var lite för självsäker där. Dök ner och slog hela face i backen och fick ta tag i grejerna igen. Men sen var det inga problem utan Guardian Angel torpederar Burton här. Såklart. Och där var det alltså 1, 2, 3. Och så var det klart. Ja, då är det svenskt på gång. Frank Andersson. Vi ska se vad han får för motstånd. Bruno David Luspejpo. Ja, det är Tony Vincent. Här kommer han alltså, Frank Andersson. Och han är väldigt populär faktiskt. Han har vuxit mycket och folk börjar känna till honom. Ja, de har sett honom. Han är med alltså i ordinarie programmet. Det är bara att jag förstår inte vad han ska ha den här superlöjliga gula pyjamasen på sig för någon brottis. Du får säga till den nästa gång. Jag sa till den, förut hade han ju någon grå, men då kommer ju med den här kanariegula varianten. Och där har vi... Reaperman i Reaperman, ja. Eller som han kommer att heta när han börjar brottas sen, Black Top Bully. Men du, vad fan, de kan väl filma fighten i alla fall, inte honom. Nej, men det honom har de visat så många gånger nu, så att jag vet inte. Det kommer antagligen att bli partobjekt. Om vi koncentrerar oss på Frank istället här då. Tony Vincent har inne något sånt här wristlock. Vi ska se det vi har pratat om förut. Brottningen är underbar på Frankan. Det är agerandet i ringen. Showdelen som behöver jobbas upp. Men den kommer lite grann hela tiden. Det märks att han har fått med sig publiken mer och mer och mer. Runt. Den där jag sett förut. Den ja, snygg. Sådär, nej, det missade han motståndare. Jag såg jag. Ja, såg jag. Den där är snygg alltså. Jag tror inte jag har sett någon annan utföra den faktiskt. Jag tror att det är en variant på fristilsbrottningen. Alltså du har ju grekronbrottningen och sen har du fristilsbrottningen. Det är just, och så fäller han bakåt för den här. Ja, det är ett par egna grejer där, faktiskt. Han har otrolig fantasi när han brottas vanlig antika stilen. Och det var en känd för Frankan och att han hela tiden öppnar nya grejer. Snyggt. Jag vill säga att motståndaren inte varit vidare, för jag tycker att inte att han har gått med på grejerna. Frank har fått kämpa sig igenom den här det matchen. Det är väl så här att Frank har gjort allt i den här fighten. Ja, han har varit bra, mycket bra. Den andra liraren har gjort någonting. Nu passar han på att göra några sådana grejer som en fan som helst kan göra. Men han skulle gå med eller inte, då fick Frankan göra rubbet. Så jag hoppar. Oj, bra Frankan, bra agerande. Ja, precis. Han bara flög bakåt där. Precis.
Och vad gjorde nej, den här liraren, vet du, han måste vara brorsan man som äger det här förbundet, för han är komplett värdelös. Han gjorde en body slam. Jag vet inte, han försökte sig på en neckbreaker kanske. Men det var väldigt dålig. Plocka upp han nu. Och en är skinner. En press slam. Nu är Frankan irriterad, för jag vet att när han ser dålig ut själv för att någon annan gör bort sig, då blir han vansinnig. Back body drop. Han är bra, Frank. Nu är han lack. Jag säger det. Men det är som vi har sagt många gånger, att på brottningsmässigt så han duger. Underbar. Han hör till toppen när det gäller brottningen. Det är ju det att han har lite svårt med det här och få kontakten med publiken. Ja, men nu var det bättre, men vad var det för lik han fick möta? Värdelös lirare, alltså på alla lägen. Men Frankan var underbar. Kanske får en repris på just den här. Ja, den får han in en liten smäll i skrinet. Ja, den här slänger iväg honom här. Frankan imponerar. Och där spikar den här Northern Lights Uplex. Perfekt av Frankan. Vi går över till reklam. How about a queen? Can you believe? Can you believe it has finally happened? Hulk Hogan, that braggadocious, egomaniac, has finally made the mistake that we have waited for. We let his ultra ego outsmart his thinking mind. Hogan, do you know what you've done? Let's think back. At the Clash of Champions, we almost eliminated you from wrestling for health reasons. Now, to get back at me, the great one, you have gotten with the board of directors. You have brought me and the queen back into the sport by putting your career on the line. Think about what you've done. You've ended your reign as being the self-proclaimed savior of wrestling. You're done. You know why? Because, first of all, I'm the dirtiest player in the game. Second of all, I specialize in matches like this. My whole career, I have bled and sweat and paid the price to be called the greatest. Now, millions of people know me as the real world's heavyweight champion, accompanied by the queen, the sinister queen. And if by chance, Hogan, if by chance I don't make a physical shambles of you at Jolo's Arena, at Halloween Havoc, if by chance, Queen, can you get in that cage? Yes, I can get in that cage. Hogan, I'm going to be there for you. Baby, we're going to be there. Halloween Havoc. You are ours. Mine. Woo! Yep. Nu ska vi se. Vi har Jean-Paul Levesque. För detta Terra Rising. Han har bara bytt namn och satt på sin hästvagn, tror jag. Det är väl vad han har fixat. Ja, gummisnoden är bak och så namnet. Det är det enda som är nytt. Och är bad guy fortfarande, eller? Fortfarande bad guy. Men jag tycker fortfarande inte att han ser ut som en riktig bad guy. Nej, jag börjar fundera på om inte han ska över på en godding där, vet du. Men han är inte poppis. Nej, och hans motståndare idag, det är Chris Nelson. Det är väl ingen mer känd brottare precis. Jean-Paul Levesque. Fick väl aldrig till det riktigt som Terra Rising, men jag tyckte inte han var dålig heller. Nej, men vad han gjorde för fel, det var att när han gjorde det här namnbytet tycker jag var helt okej. Okay, men han skulle också ha bytt profil. Ja. Attityden. Han skulle ha blivit en good guy. För han har lite babyface, eller ganska mycket babyface. Eller också får han börja fula rejält, och det gör han inte. Nu ska jag försöka en. Hans grepp, det är alltså en inverted Indian deathlock. Stämmer det? Ja, fast sist vi såg honom så gjorde han bara en Indian deathlock.
Jag visste att det var någon vibe på det, sa du. Jo, men Terrorizing utförde en inverted Indian deathlock. Men Sean Paul Levesque utför enbart en Indian deathlock. Och han spelar lite grann med publiken, men inte speciellt mycket, tycker jag inte. Han ser ingen ondskefull. Nej, det här, jag tycker att annars är det motståndare faktiskt som Frans skulle kunna komma in och spela. Jag tycker att han ser ut som en lite överbölk Patrik Sjöberg i face. Men Terry Rising, eller Sean Paul Levesque, han har ju faktiskt inte heller fått någon toppmatch på någon sån här storvara. Ja, det, han fick en halvtoppmatch som han torskade mot någon. Ja, Larry Zbysko när han var TV-champion. Så han har faktiskt fått en titelmatch, men han har inte fått det på någon gala. Och den här fettsäcken, vad heter han? Chris Nelson. Ser ut som en brulépudding, en brottatrikor. Och det är väl mycket möjligt att han också är det. Man fick ju nu smälla Bulky Nelson där. Han har Terrorizing. Sean Paul Levesque, han har en mycket snygg backbreaker faktiskt. Han har den här roterande spinning. Det var lite som Crush hade. Ja, precis samma som Crush. Och Nelson här, vet du, han har fått hela sitt yellow-paket i gungningen nu. Ja, precis. Men ska han ta och rotera Nelson på baksen så, ja, då flyter väl han ut åt fyra håll eller någonting. Det är svårt där, vet du. Han är någon sån här plasma. Han är varken fast eller flytande. Ett knä upp i ansiktet. Kom flygande med knä, Fraser. Ja, han försöker verkligen med något ondskefullt, men jag tycker han misslyckas varje gång. Ja, jag tycker Nelson är mer ondskefullt. Jag ser att hans kropp måste vara ondskefullt och bara se ut så. Ja, där har vi en ny grej. Det såg honom göra senast också. Den alltså trycker motståndarnas knä rakt ner i backen. Men det grejen måste vara farlig om man verkligen springer. Det är Nelson, en bra yrkesman som agerar bra i ringen i alla fall. Och nu är det någon sån här inverted eller extraverted deathlock. Aj! Ja, precis. Ja, nu kommer den här. Där har vi den. En Indian deathlock. Då ska den här sluta sig lite bakåt här också för att få mera kraft på den. Och stora små. Ja, lutar sig helt och håller på. Och så trycker på, men där spirar han också. Det är tortyr där, ja. Nelson har säkert ihop. Han får åka hem till viktväktarna. Han är slut. Han har 200 pannor i söpen. Terrorizing, eller Sean Paul Levesque, har krossat Nelson. Det var en snabb fight. Sa väl inte så mycket. Vi hoppas få se han lite ondskefullare i fortsättningen. Annars är nog kört igen för honom. You're something, Hulkamaniacs. When you talk about putting it all on the line. When you talk about walking that fine razor's edge between greatness and disaster, brother. This has got to be the focal point of the Hulkamania career. Of me and all my little Hulkamaniacs. Of the destiny, of the legacy, of the immortality of Hulk Hogan, brother. You know, there's just something about the Motor City of Detroit. You know, for so long, history has been there for us, man. You've seen 7'4" giants drop to their knees, brother. You've seen 94,000 people scream in unison that Hulkamania will live forever, man. But now with the sixth in the most prestigious title reign on the line of all times, the WCW heavyweight title, with me in a steel cage, oh yeah, I know my career's on the line. Oh yeah, I know that this is it, brother. I know that Mr. Bockwinkle put me in this cage with Ric Flair for one simple reason, brother. Because the cancer that exists between me and Mr. Flair has to stop, brother, because it'll destroy the whole Turner organization. Just a minute, Jimmy Hart. Yeah, I know that Edsel Ford and Lee Iacocca are gonna be fighting, clawing, scratching, and tearing for the ringside seats. Because it's Muhammad Ali night, brother. And all the great athletes of the world are gonna be there to see Hulk Hogan rise or fall. What do you want, you little mouse? You know, Hulkster, let me just say one thing, man. Maybe we ought to think this over. Maybe we ought to give it some time. Maybe your will's not 100%. I know you're mentally prepared, but are you really physically ready? Because, you know, Ric Flair, he's going to try to end your career, man. Let me tell you something, you little mouse. Are you talking about living to fight another day? Are you talking about giving up the most prestigious title, the WCW belt? Okay, maybe you are right. A steel cage. No outside interference. Nobody gets in. Nobody interferes. And shut only up, one Jimmy person Hart, walks shut in. Up. The real world champion. I want to tell you something. Out. Shut up, Jimmy Hart. On that night, we're going to find out who the greatest of all is. And we're going to find out if Hulkamania is going to live forever. There's going to be nobody in this cage. Just me, Flair, in a WCW title. Even you're out of here, Jimmy Hart.
Let me tell you, Hulkamaniac, something, brother. This is something that I live for each and every day. And since I came to the WCW, the momentum of Hulkamania is greater than anything that's ever been in a sport of professional wrestling, brother. The Maniacs are living a dream through me, man. I was the star of the 80s. Now I'm the star of the 90s, brother. I'm the leader of the pack of the Hulkamaniacs, Jack. And inside this steel cage, Ric Flair, you can scar, maim, and tear at my body, brother. But I'll never give up. And what are you gonna do, Ric Flair, when I run this cage right through you? What are you gonna do? Ja, klockan ringde direkt här. Vi har alltså en topp-tag-team-fight på gång här. Vi har bröderna Armstrong, Brad och Brian Armstrong mot Bunkhouse Buck och Arn Anderson. Jag ska ta det om förresten när vi ändå håller det på. Det är den bästa brorsans minne nu. Ja, det är Brad Armstrong. Men han, Brian Armstrong, han lirar faktiskt, nu säger jag väl antagligen fel, han sjunger i Max Payne's band. Aha. Max Payne spelar ju musik. Och det var de, Max Payne och Brian Armstrong, var att prova ut för WWF som ett tag team på den här rock'n'roll-stilen då. Det är därför att han har nästan samma frisyr som Max Payne hade. Och sen han har klippt sig och skaffat, ja, jag vet inte vad det är. Och Max Payne försvann till något annat. Ja, men det verkar inte som att WWF köpte den grejen, men samtidigt så har de köpt Max Payne. Men det är inte klart om hur han kommer brottas sen. Det är möjligt att alltså Brian är klar i alla fall. Ja, Max Payne är klar för WWF. Och då var det enormt synd att Cactus Jack gick. Alltså. Ja, så att men Cactus Jack gick ju inte till WWF då. Alltså det var WWF som har köpt den. Ja, jag tyckte det var så att det var WCW som... Ja, ja. Nej, WCW... Det är så att Max Payne är väldigt sur på WCW faktiskt. För vadå? Ja, de satsade inte på honom tillräckligt. Ena gången de satsade på honom, det var just när han var tag team partner ihop med Cactus Jack. Han gjorde en kanonfight mot Vader. Vi ska kolla lite på den här fighten. Bunkhouse Buck har ju trätt upp honom här. Och så lite med dojan. Och så tar han lite hjälp av repen här, vilket är men helt kan, olagligt. Kan det ge något då, tycker du? Ja, det är oväsentligt. Huvudsaken är att det är olagligt. Och att publiken kan se han det. Har alltså en full Nelson inne på Brad Armstrong. Eller så här är det. Brad Armstrong har en full Nelson inne på Bunkhouse Buck. Just nu, jag kollar där hur han stött. Men där ska han... Nu ska han, nu måste han släppa. Ja, måste han släppa. Det var precis vad han gjorde. Det kanske inte var den bästa lösningen för Bunkhouse Buck just där. Men Bunkhouse Buck, det är verkligen en kille som har vuxit. Oj, det, jag vet inte hur länge vi har sett honom. Är det ett halvår eller någonting? Och han har vuxit från nykomling till en av de bästa faktiskt. Ja, alltså hyfsad brottning, men en enorm aktör. Och när han kör ihop med Terry Funk, bara de två, då är de ju underbara. Ja, nu har vi Arn Anderson som tag team partner här. Ja, båda de tillhör ju Colonel Parkers stall. Jag tycker Arn Anderson, det är klart, nu är en bad så blev det lite bättre, men nej, jag tycker han är tråkig. Ja, det tycker jag också. Arn Anderson håller inte. Nej, och framförallt inte på den nivån han har brottats på. Däremot Bunkhouse Buck och Terry Funk, härliga grejer. Snygg! Han kommer upp i brygga där. Oj, där har vi mycket gammal brottningsträning. Han var uppe i brygga. Oj, snygg. Ja, inte riktigt. Jag tror med fyra Armstrong-bors som brottas faktiskt. Ja. Har säkert en mycket gedigen gammal amatörbrottningsbakgrund. Det såg man ju på den där bryggan. Och ni lyfter från Brad Armstrong. Och nu kommer Arn Anderson in. Och han, alltså, han är otroligt impopulär, men det är också mycket av för att han svek Dustin Rhodes. Sen det här med Hulk Hogans nedslagning där. Ja, det är alltså den här mannen, den här svarta masken, det var alltså Arn Anderson, det är bevisat. Men det är ingenting som WCW har erkänt ännu. Och enligt rykten så kommer det här, det kommer och komma en avslutning på det. De kommer alltså avslöja det. Men han kommer att komma in fler gånger som den här svarta händaren, om man ska säga. Och då kommer han att möta Hogan då, eller? Nej, det tror jag inte. Men, ja, vi får väl se. På något sätt så kommer det lösa sig i alla fall. Där gjorde han en snygg i alla fall. Han är absolut inte dålig på något sätt, men det är för trist brottning och för lite agerande övrigt för att han ska kunna vara bra på den nivån. Håller de på att tjata nu? Nej,
Arn Anderson påstår att Brian Armstrong drog honom i håret. Han har ju inget hår. Nej, men det lilla han har i bak där. Jag tror inte ens man kan få grepp om det där. Det är större chans att Arn Anderson rycker den andra killen. Ja, han ser ut som en rastad tulpan i ballen. En shoulder block. Skönt. Ja, det är snyggt. Ja, men det är den andra Armstrong. Brorsan skulle ha tryckt ifrån lite, men det gjorde han. Ja, han skulle ha tryckt upp honom i luften där. Jag vill ha en bankhalsback. Mot andra Armstrong, brorsan. Då blir det för väldigt. Ja, vi har... Nu kommer Brad in då. Så att Brian mot Arn Anderson är sämsta möjliga kombination, ja, faktiskt. Precis. Och där fick han in en snygg agering i alla fall på en teaterscen. Nej, vi slipper in i hörnan. Och så... Nej, jag trodde på en monkey flip där, men det blev en reverse atomic drop istället. Åh, en kastratare där. Jag trodde att Brad Armstrong skulle falla bakåt och slänga Arn Anderson över sig. Åh, bankhouse back. Kolla. Han ser så lycklig. Åh, Parker där. Ja, vi såg ju honom på Fall Brawl när han fick rejält med stryk. Det var alltså han som gav upp på den här War Games fighten. Men faktiskt en väldigt, väldigt värdefull kille för den fighten och för hela uppbygget. För han är bra, han är delaktig. Ja, givetvis. Han gjorde han inte mycket så... till brottning. Nej, men jag menar i alla matcher innan också. Och nu gör han med sin där som snackar med domaren och de vevar ju på för fullt. Ja, det är någonting som Bankhouse Buck är bra på. Ja. Fula. Att hela tiden köra utanför reglerna. Snap med och nu står han nog lite schysst att ta med domaren där, men då passar Arn Anderson på att demolera honom. Nu ska han slå in han i ringen, i repen. Nej. Oj, tjusig. Är det alltså en slingshot upp i repen? Ja, för annars brukar de slå dem in också, han studsar ut det. Håller han på med det där, Anton? Har han fått ont i pallet? Ont i pallet? Ja, ja där, jag såg inte det. Bankhouse Buck hade placerat sin jättedoja i facet. Ja, det var nog kanske därför han hade ont i huvudet. Ja, nu behöver de en tag här, Anton Brorsorna. Men det var snyggt. Det var snyggt, för det var helt lagligt faktiskt. Han gjorde en tag där. Ja. Jag missade. Visst fan var det en tag? Nej, det var en tag. Han sa att domaren kört ut honom. Ja. Jag missade den, men... Och en bärhag. Och nu ser vi här Arn Anderson tar bort domaren. Ja, och det är lite plockar bort precis. Ja, det vanliga. Där hade vi en tag. Domaren har inte sett någonting. Alltså, har inte domaren sett det där? Domaren såg inte tagen. Och nu ser han inte att Arn Anderson och jag ger en liten helping hand där. Nej. Det är det som är så väldigt viktigt när man är tag team. Man måste hela tiden lura bort domaren när du har en trött motståndare. Så att du slipper tagga själv och att motståndarens taggning inte syns. Precis, så att man kan fuska på flera. Men nu det är det... var snyggt. Nu hade vi en tag i alla fall. Brian Armstrong in och har kommit upp i högvarv här. Back body drop. En doja på Bankhouse Buck. Ja, då åkte han på två dojor i var här. Han har försökt sig nog på att göra en backbody drop en gång till på Arn Anderson där. Och nu blockar han, jag tror han en liten pajlare va? En bulldog va? En DDT. DDT. Det är klart. Ja, tyvärr. Och där kommer han att få pumpa ena ut. Och sen ska vi Parker in och kylslå lite. Kolla på Bankhouse Buck. Han ser lycklig ut. Ja, han är en härlig aktör. Kolla på honom. Ja. Mycket bra. Det är synd att han dras med Arn Anderson nu bara. Ja, men det är väl mest Terry Funk han kommer att köra med, hoppas jag. Ja, det hoppas jag också. Jag vet inte. Men Terry Funk är i alla fall inte borta ifrån WCW. Nej, bra. I alla fall Arn Anderson. Kör på där. Det ser avslutning där, när han alltså trodde att Arn Anderson skulle komma tillbaka med fart. Bankhouse Buck kommer efter där. Och sen den här avslutningen på en DDT. Och då Arn Anderson och Bankhouse Buck vunnit och Bankhouse Buck såg ju så lycklig ut sen. Vi ska över till lite reklam.
Och direkt efter pausen får ni se Lord Steven Regal sätta sin TV-champion-titel på spel mot Johnny B. Badd. Och det är alltså ifrån Fall Brawl, den matchen sen. Ja, och för alla TV3-tittare har vi alltså nu ifrån Fall Brawl Johnny B. Badds TV-titelchans mot mästaren Lord Steven Regal. Ja, det är bara spännande för säkerhetsbält att kolla, men det var en mycket, mycket bra fight. Johnny B. Badd var inte med på den. Lord Steven Regal var med på den förra, och det var då han tog TV-titeln ifrån Jaha. Ricky Steamboat. Och du menar att han har hållit den ända sedan dess? Alltså. Ja, han har alltså haft titeln i ett år här, med ett avbrott på 3 veckor när Larry Zbyszko hade den. Ja, just det. Och det är väl... Det är ingen som har hållit titeln på det sista året, någon av de andra titlarna så länge, va? Nej, det är väldigt ovanligt att titlarna hålls så länge utan någon person. Men vi ska säga det om Regal, att det är inte mycket tjuvgrepp, utan det är mest hans agerande. Men så mycket tjuvgrepp gör han väl inte, Bruno? Nej, tjuvgreppen brukar mest komma ifrån Sir William då. Hans manager. Ja, just det, med paraply eller någonting då, han slår ner i nacken på något. Men Regal är inte så mycket för det, utan det är mest hans agerande. Ja, nu kanske vi skulle ta och börja referera matchen här. Jag brukar alltid hålla på bad guy, men här hoppas jag verkligen att Jompa B. Badd här vinner. Och jag räknar med att jag får med mig Bruno i den önskan. Ja, jag håller definitivt på Johnny B. Badd i den här matchen i alla fall. Och det gör jag i de flesta matcher som han brottas. Ja, det är en mycket komplett wrestler. Men det är ju tur att det finns några killar som Regal också, som fyller en bra funktion och får upp just den här hatstämningen. Det enda som Johnny B. Badd inte är bra på, det är att ge intervjuer. Därför var det mycket roligt att se just Frank på honom i en vettig intervju på en gångs skull. Han är väldigt dålig på det, Johnny B. Badd. Han bara står och svamlar i stort sett. Jaha. Han kanske måste röra sig, men han är bra att agera med sin publik. Det är han väldigt bra på. Nu kommer den sadistiska Regal, men han kommer inte in riktigt där. Men han visar ju där hur ont det gör. Ja, vi ser att han reverserar och kommer ur de här låsningarna. Det är de där grejerna som kanske inte är så spektakulära, men som andra wrestler gillar. För att han är så, han gör hela serier där, och så runt, och så går han där, och så runt där. Och så upp. Oj, oj, oj. En... Oj, snygga grejer. Först en härlig dropkick och sen... En drop toe hold. Därefteråt. Leg sweep. Leg sweep. Och det var en hyfsad dropkick, men Johnny, när han får till det ordentligt, gör han fantastiska dropkick. Ja, den här dropkicken, den var ju bröstet då, men... Ja, men han har ibland ett jättehäng och trycker iväg dem med. Vad har vi de här killarna på? Johnny B. Badd på en dryga 100-105 pannor, någonting. Ja, Steven Regal på en 115 kanske. En monkey flip. Stämmer det, Bruno, eller har jag... Japp, det stämmer. Otroligt. Jag trodde du skulle komma med något annat. Nej. Va? Vad var det andra då? Hipkast. Hiptoss. Jajamän. Jag har legat intensivkurser. Och det är alltså Lord Steven Regals TV-champion-bälte på spel. Och så tar han tag i repet här, och det betyder att Johnny B. Badd måste släppa greppet han har. Och så har han lite snack där med Williams, och självklart då lite hånfullhet mot publiken. Och den här Sir Williams, med hans manager, han är absolut ingen engelsman eller britt då. Fast det har de inte förstått riktigt. Och ingen sör och... Nej. Och Lord Steven Regal, ingen lord. Han kanske har druckit Chivas Regal några gånger, det är väl det närmaste han har kommit. Han brukar ha en uppercut underarmvariant, Regal, som ja, är bra. Ja, det brukar han. Nu ser vi en monkey flip där. Nej. Sunset flip var det givetvis. Det där är någonting som Johnny B. Badd är väldigt bra på. Och lägga kroppen alltså i farten. Ja, han tajmar den underbart. Och nu kommer, ja, vad heter den? Julian Jack. Och han ska då få med sig publiken, tror jag, men det funkar inte. Men det funkar ju i och för sig precis den avsikten han har, för att hetsa upp publiken. Jompa B. Badd är lite grov ju där, tror jag. Ja, han verkar ha fått sig ett par smällar. Nu kör han upp honom kanske på en fallaway slam här. Och så bakåt där. Ja, det här är en helikopterspin. Och där blir han alltså snurrig.
Där har vi de vanliga reglerna. Han måste alltså vinna på fall eller uppgivet in i ringen för att få bältet. Ja. Oj. Nu såg vi inte den från början där, men han måste haft bra fart. Han flög över översta repet där och så ner. Det är i alla fall 2,5 meter. Tjusig grej, och men han måste ha innan igen, för att där ute kan han inte vinna den här bälten. Oj, en egen hemmavariant där. Han dök ner medan han stötsade med strupen, tror jag, mot repen. Oj! Det måste ha varit någon kamikaze-dyk det där, för att... Ja, han försökte på någon cross-body-block. Men lyckades istället ramma repen här. Mycket snygg grej var det faktiskt. Och Regal håller på att gnugga upp jacken där på Jompa Bibel. Och Williams är väl där och försöker med lite... Ja, just det. Och kan det vara så att domaren sysslar med annat just då? Ja, precis. Lord Steven Regal håller domaren upptagen och pratar lite grann med honom. Och då fular sig William. Men William fyller verkligen sin funktion bra ihop med Regal, tycker jag. Tillsammans... Ja, ändå så tar han inte någon av uppmärksamheten ifrån Lord Steven Regal. Nej, så... men ihop då bygger den här hatgrejen då. Och nu kommer de här underarmsapparkatten som han gör mycket bra. Ja, ni ser, alltså, han slår inte med handen, utan han kör med underarmen. För att knuten hand får man inte slå med. Ja, men han får en jävla snärt på dem där. Oj, ner där. Och så gärna kör jacken där med underarmen, och det är inte riktigt... Ja, det är lite grann utav hans specialitet faktiskt. Ja, och det ska... Samtidigt som han försöker få fall på motståndarna så mosar han lite grann med underarmen. I ansiktet. Och domaren, han bara säger till, men han åtgärdar inte. Det var ett huvudlås här bara. Nej, eller hur? Jo, det är ett huvudlås. Publiken är vansinniga nu. Är ju deras vackra lirare Jompa Bibad på jacken inmurade. Och där är Repo Man igen, va? Ja, nu har i alla fall fått på papper att det är han också. Det var väl i och för sig inga tvivel från våran sida innan då, men... Man har hållit på en 3-4 galer och satt och gaggat sig. Ja, och han kommer komma in och brottas. Det är bara frågan om... Som badding, självklart. Som bad guy, ja. Oj. Ja, det såg vi under armen igen. Han är stark, Regal, och han är uthållig. Ja, det är samma sak. När vi ändå såg han Ripperman där, så måste jag säga att det är bekräftat nu i alla fall att den här mörkklädde mannen som slog ner Hulk Hogan, det var Arne Anderson. Jaha, det är klart alltså. Ja, men WCW har inte lämnat ut den. Ska de döma honom på det? Nej, de har... jag har läst rykten om att i november, december någon gång så kommer vi få reda på varför. Det är uppe på CV-buren förresten, så de kommer sänka ner sig över ringarna. Men ska det vara så att Hogan får en fight mot Arne Anderson då, en sån grej? Nej, det tror jag inte. Han är ointressant. Precis. Ska vi se om Jompa kan lyckas trassla sig ur den här brylen, för Regal är bra på de där låsningarna. Och när vi ändå snackar om Hogan förresten, så kommer det intervju med både Hogan och Flair senare i programmet. En ny lift ifrån Johnny B. Badd. Sir Williams vill gärna in där med käppen. Oj, vilken jävla släckning. Ja, den var rejäl. Riktig rökare. Där är han farlig, Regal, och han är seg. Han är sån där engelsk envis seg. Han får ju alltså motståndarna att lyfta många gånger när han kör de där underarmarna. Kolla in de där underarmarna. Oj. Och jag vet att det var en grej som Frank och de andra resterna var mycket impad av. Snygg grej igen där. Ja. Vi ser Johnny B. Badd försvara sig lite. Han är ju alltså gammal boxare, Johnny B. Badd. Här har vi en dubbel Nelson. Full Nelson. Men det kanske är samma sak som dubbel. Ja, det är brottning dubbel Nelson. Jag hoppas ju att Jompa B. Badd ska vinna. Men jag måste säga att Regal har gjort en bra fight nu. Ja, den har varit långt över hans vanliga mått faktiskt. Och han är omänskligt rutinerad. Kolla inte sin ålder. Det var lite, kan missuppfattas. Oj, igen! Han har inte råd att gå på dem där, Bruno. Nej, och Regal måste täcka bättre om han ska få Badd ligga kvar där. Men just att han får in de där greppen, för han är lite på småfylleriet där han springer över vinglar. Kanske vi kan få en dropkick. Ja, plockar upp honom där. Och så en kastrat. Eller Tommy Tropp kanske. Kastrataren där, ja. Och här har vi en härlig kroppsmimik. Ja, nu ska vi se. Nu har matchen kanske vänt här. Det vill inte att han inte springer på någon armbåge här.
Oj, oj, ordentligt. Gärna en dropkick nu kanske. Och vi ser spelet med publiken ifrån Johnny Bibbard. Han funkar så utmärkt på allting. En flying head sist då. Där har vi det perfekta samarbetet, Bruno. För jag menar, Jompa Bibbard gör en underbart och Regal fyller på den perfekt med en spin där. Ja, spinner inte han så... Själva greppet Johnny Bibbard utför gör egentligen ingenting. Det blir om öronen på honom. Men du, hur är det här? Man får inte kasta varandra över topprepen här. Nej, det var inte över topprepet heller. Men han får absolut inte ta hjälp av den där grejen. Har vi en ny champion kanske? Nej, det tror jag var. Men Williams där var med och mygla lite. Han ligger ju hårt, Philip. Ja, det var Williams borta i alla fall. En roll-up. Ja, nu är det nära här. Men det är klart, Johnny Bibbard borde ha vunnit på någon av de två grejerna där. Oj. Bra match, bra match. Och så missar han en elbow drop. En lucka, vet du, för Regal. Då är det kört för Jompa Bibbard. Då är han där igen, vet du. Och suger ur han på den där. Men han verkar vara... En backslide. Han vann på den. Härligt! Härligt! Ja, det trodde jag absolut inte. Härligt! Och William, den är lagt. Jag var nästan säker på att han skulle sparka ur Lord Steven Regal. Men alltså, det är en ny TV-champion här. Och det är en solklar fallseger. Och framförallt, Bruno, en mycket, mycket bra match från båda två. Och Johnny Bibbard är ny TV-champion. Ja, äntligen säger han ny TV-champion. Eller, äntligen så har han ett bälte. Det är alltså första bältet som Johnny Bibbard har i sina händer. Bra brottning. Framförallt Frankan topp och Jompa Bibbard dumpade Regal. Ja, dumpar och dumpar, men han är i alla fall TV-champion nu, Johnny Bibbard. Det var en bra fight. Det var en mycket bra fight, kanske Regals bästa på länge, tack vare Johnny Bibbard. Och det här behövde Johnny Bibbard också, för han har hållit på att missa. Ja, han behövde verkligen ett bälte, och det är hans första bälte i WCW. Och jag tror han kommer hänga kvar det här rätt länge. Jag hoppas att han gör det. Vad har vi nästa vecka? Nästa vecka så har vi ännu en match från Fall Brawl. Stunning Steve Austin mot Ricky Steamboat. Och det är en titelfight, ja. Ja, det är om US-titeln. Och så var det lite grejer med Frankan också, va? Ja, vi har lite grejer med Frank, lite vid sidan om grejer faktiskt. Bra, och ska vi säga, Honky Tonk Man, den här nya Elvis Presley-kopian som blandar brynkräm och bodyslam. Missa inte de grejerna, det syns om en vecka.